Hej! I den här filmen vill jag visa hur man aktiverar spåra ändringar i Word. Och det här vill alltså Nina och jag att ni använder när ni arbetar om den text som ni har lämnat in och som ni ska lämna in i version 2 om en vecka. Och då har jag här mitt Word-fönster. Jag har skrivit en testtext som är väldigt dålig så jag kan gå in och ändra i den. Och då ser mitt Word-fönster ut så här. Det brukar vara standard-layouten. Sen finns här ett antal flikar här uppe som man kan välja. Och då ska jag gå hela vägen till granska. Här kan man då lägga in kommentarer och så. Så ni som har kommentarer i ert dokument, det är den här funktionen vi har använt då. Och sen det som är själva huvudpunkten i den här filmen, spåra ändringar. Då klickar man där så att det står på. Och det detta gör är att man då kan gå in och ändra och så syns det. Och jag vill visa här hur det kan se ut. Till exempel snällt. Då blir det rött och så kan jag se det. Då syns det här också vad som är borttaget. Det var borttagen felstavat snällt. Och nu blir det rätt snällt. Så alla ändringar syns på det här viset. Om inte med kommentar för att man kanske bara har lagt till någonting och inte tagit bort något, så syns de med streck i kanten och så blir de så här rödrosa markerade. Så att det är den funktionen vi vill att ni använder för att vi ska kunna se hur ni har arbetat för att förbättra era texter i version 1. Det var det hela. Hej hej!